Liberalernas partiledare Nyamko Saboni har precis avgått och med henne följer partisekreterare Juno Blom och Johan Persson blir den som tar över. Men för att prata om det här så har jag Linda Slund. Vi har ju kollat på presskonferensen här. Det var en, en rätt märk, märklig presskonferens med Nyamko Sabuni, men vad fick du mer från det här? Jag håller med dig där, därför att det var ett väldigt signifikativt uttryck som hon nämnde flertal gånger, mm. det nya Sverige. Eh, fortfarande oklart vad hon menar med det, men det verkar som att det är någonting som var väldigt viktigt för henne att uttrycka. Så att säga. Mm. Eh, nej men det, det jag fick med mig med det var lite grann det här med att hon berättade om sin historia, att hon har kommit in i politiken, klivit av, kommit tillbaka. Eh, att hon är stolt såklart över det hon har gjort. Hon ja. pratar om partiet som ett integrationsparti. Um, ja. Ja. Ja, hon säger ju att, att, att liberalen är Sveriges integrationsparti och hon säger det där som du också sa det nya Sverige. Ja. Kändes som hon sa det ja, ett hundratal gånger under bara den korta presskonferensen och det var ju väldigt svårt att få klarhet i vad hon menade med det här nya Sverige. Sen Strax efter hade ju Juno Blom också en pressträff. Va, va, fick, gav Juno Blom någon, någon klarhet i någonting? Nej, det Juno sa, det var ju att det var självklart för henne att avgå och sen nämnde hon det att hon och Nyamko eh, tillsammans tog ett beslut i kväll att detta skulle ske då idag eh, och säger att vi behöver få ny energi eh, och få till de här förändringarna som de tycker krävs för Liberalerna och därför så... Det, det ska vara liksom en liten anledning eh, även om vi fortfarande inte fått varför-svaret, så att säga. Nej. Och eh, det som jag glömde nämna därifrån presskonferensen, som också var väldigt signifikativt med den där, mm. eller väldigt speciellt, kanske jag ska säga, det var ju faktiskt att eh, Saboni valde att lämna direkt efter hon hade berättat att hon skulle avgå ja, för frågestunden. Då, så att säga. Mm, ja, hon svarade inte på någon fråga. Det var ju en, en person som han, han frågade Men varför jag gör det här och då, då bara gick hon rakt ut. Men sen så sa ju Juno Blom att, att hon hade svarat på frågor, vilket hon inte hade gjort. Så det verkar vara lite stressigt där hos Liberalerna just nu. Ja, det känns inte som att de har kanske förberett det här tillräckligt för att för att gå ut med det, så att det känns som ett snabbt Beslut. Mm. Ja det känns väldigt, ett väldigt snabbt beslut och det är ju också fem månader innan valet och det här med det nya Sverige. Hon säger under presskonferensen att hon, hon ser fortfarande det här nya Sverige mm. men, men hon kan inte vara den som går först i ledet längre. Man undrar ju ja, men hur ett sådant beslut kan komma så kort in på ett val, fem mm. månader. Ehm, och att hon säger att samtal om henne inte ska skymma samtal om det problem som finns i Sverige och det här upprepar ju även Juno Blom. Att, ja. att, det är lite svårt att veta vad hon menar med det här eller vad Juno menar med det här. Ja, men precis. De nämner det här med att man måste gilla hela människan om hon ska kunna vara kvar som partiledare. Och Det blir väldigt, väldigt oklart vad det är båda två pratar om här. Mm. För hon har ju fått kritik från flera håll tidigare och från ja. flera håll inom partiet. Bland annat från Liberalerna i Stockholm som är väldigt, väldigt mycket mer vänster än vad Nyamko Sabuni är och Romina Porkamani som är ungdomsförbundets ordförande har också gett mycket kritik för att Ja, för de också är mer vänster än Nyamko Sabuni. Så det kan ju vara kanske något sånt man menar med att man ska gilla hela människan. Ja, men precis. Och jag kan väl säga det att vi har ju en, en källa inom Liberalerna har uppgett till Riks att det finns en falang som hela tiden har motarbetat Sabuni och försökt få bort henne. Så att det ligger nog en hel del bakom det. så att säga. Mm. Ja det gör det verkligen. Hon, mm. har ju också haft, hon har ju varit partiledare i knappt tre år. Mm. Och Det kan vi inte, får vi inte glömma att det är väldigt, väldigt kort för att vara partiledare. Aha. Hon brukar ju snitta ungefär tio år nu för tiden. Och, ja, men tre år och har ja, väl, ja, väl varit rätt svagt stöd under de här tre åren. Ja precis. Men tror du att Johan Persson kommer kunna lyfta? Alltså Liberalerna ligger väldigt, väldigt långt ner under gränsen nu. Tror mm. du att Johan Persson kommer vara det som lyckas vända det här på de här korta fem månaderna fram till valet? Eh, nej. Det tror jag inte. Det är väldigt svårt att ta över så här kort inför ett val såklart mm. och väldigt otacksam uppgift skulle jag säga. Deras stöd är som sagt var lågt och det är ingenting som vi kan se att det på något sätt skulle av någon anledning gå upp. Nej, precis. Och Partiledarna har ju också gett sin, sina reaktioner. Mm. De flesta var väl, ja men sa väl att det var tråkigt. Var det någon reaktion som stack ut? Har du märkt någon reaktion som har stuckit ut? Vi kan mm. Jag tror att de flesta var... Men det var väl reaktionerna var tråkigt. Eh, Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson sa väl att det inte var så oväntat. Eh, och Det är väl den reaktionen som stack ut. Ja, men precis. Eh, Jimmy Åkesson sa ju att han, precis som du säger, inte var överraskad mm. över beslutet. Det var inte oväntat, givet att Liberalerna är ett både trasigt och drastiskt krympande parti. Mm. Sen så säger jag då att det är ju såklart tråkigt för Nyamko och önskar henne lycka till men det är väl det som sticker ut skulle jag säga. Mm. Um, sen är det ju de andra partiledarna tackar henne så mycket för hennes tid såklart. Mm. Ja självklart, mm. men det är väl de som Jim Åkesson säger, det är ju ett trasigt parti, det är hårda men ja. sanningseliga ord. Och Vi får väl se hur om Johan Persson som då är eh, Liberalernas nya partiledare han har varit första vice ordförande tidigare, han är deras rättspolitiska talesperson och gruppledare i riksdagen. Mm. Så kanske inte jätteoväntat, men vi får se om han lyckas vända det här efter att Nyamko då ja, helt från ingenstans avgår och partisekreterare Juno Blom. Stort tack Linda och stort tack för att ni har tittat på Riks.